Hej, välkomna hit. Jag är ledsen att jag fick stressa på några av er där ute, men det tyder väl på att ni hade intressanta och spännande samtal under lunchen, hoppas jag på. Och vi ska ha en väldigt spännande diskussion här nere också, som jag ser mycket fram emot, om energifrågor. Och det är ju någonting som rymmer väldigt många olika dimensioner. Miljöpolitik, säkerhetspolitik inte minst, vilket ju var aktuellt på sistone, och förstås ekonomi. Och det är det vi ska fokusera här på idag, när vi lanserar den här boken. Den gröna bubblan. Hur goda intentioner blev till svindlande spekulation. Och den är skriven av Per Wimmer, som ni kommer att få se mer av alldeles strax. Vi är jätteglada att ha dig här idag, Per. Jag ser väldigt mycket fram emot den här diskussionen med en spännande panel som vår moderator Mikael Törnvall ska presentera alldeles strax. Jag heter Maria Eriksson, jag arbetar som projektledare på Timbro med ansvar för miljö, tillväxt och konsumtion. Och för er som vill stanna kvar lite grann efteråt och ställa frågor, så kommer jag finnas kvar här. Per kommer finnas kvar här en stund. Och sen så finns det såklart möjlighet att köpa boken för 190 kronor, och det gör ni av Katarina där borta efteråt när ni är på väg hem. Så att, tack för att ni har kommit hit, och varsågod Mikael som ska lotsa oss igenom den här diskussionen om den gröna bubblan. Tack så mycket. Jag ska inte prata mycket nu, tänkte jag, med att ni inte kommer hit för att lyssna på mig utan för att lyssna på Per och sen vår eminenta panel. Er kommer jag introducera alldeles strax, men nu ber jag helt enkelt Per komma upp på scen och berätta om sin nya bok. Vad är det du har skrivit om, Per? Thank you. Thank you very much, and thank you very much to Timbro and for all of you guys to show up today. I think the topic of energy in general is really, really important if we were to have a bright future together. And it is about the sustainability of the economies. It's a really, really key part of it. And that's also why I found the passion to write about it. The background is very briefly that a couple of years ago I wrote a book called Wall Street, which had a lot about the bubbles of financial markets, the dot-com bubble, the credit bubble, and burst. And then I looked a little bit into the future. And the future, as we see here, is the green bubble. I do see also another dot-com 2 bubble right now. We're going through it right now, and I'm speaking about it in here. But the green bubble and the dot-com 2 bubble are the ones we really need to be aware of here. And the green bubble, I see some big problems similar to when we were building up the credit bubble. It's a similar technology, similar ways of doing it from a financing point of view. I live in London, I do finance in my day job. And it's the same techniques, the same problems, and if we're not careful about how it's done, this thing could burst. And that will have very, very severe consequences, not only for the area of green energy, but also for the economy in general. This is some of the things that I'm very concerned about. Obviously, green energy is a new sector, therefore it needs to get a bit of birth help in the form of subsidies. We need to assist new technology or something along the way. I'm not necessarily against that, but it comes with a price. And if you see here, if you take the top 5, the largest economies in Europe, and you aggregate all the money that's spent in form of subsidies within those 5 countries, and you look ahead to 2020, you'll see that the accumulative numbers are, we're going from about 30 billion euros of spending to about 47 billion euros of spending. These are very, very big numbers of subsidies as we try to increase the level of green energy in the economy. And I have a few pieces of advice on how to do that and how not to do that, and that's what the book is about. One of the problems in green energy is that there's a lot of emerging technologies. They haven't really been tested yet. If we look at this wave energy project, this is one up from Scotland,
it hasn't really been tested yet, certainly not tested commercially, and it needs a lot of help, a lot of subsidies in a long period of time. In fact, too long period of time, in my view. And if we keep channeling our subsidy money the wrong way, supporting the wrong projects, you're going to achieve two things. One, you as taxpayers, you end up wasting your money, and that's not a good thing. I'm a taxpayer, I don't like to waste money. And number two, you'll be supporting the wrong things, whereas you couldn't get more green bang for the buck if you did it the right way. And we'll come into what the right way is in a second. The problem in green energy is also that a lot of the projects carry a lot of leverage, a lot of debt. Whenever you build a wind turbine, you can put in typically 80 to 90% of debt in a wind turbine. Same with also the wave project that I showed you before. And the problem is, if the project fails, not only does the equity investor lose his or her money, but also the whole project and the banks who have lent the money out would also fail. And that causes a wider concern, not just for the banks, but also for the insurance company that has insured the whole project, etc. So there will be a wider fallout. And we have to be careful because this is a very leveraged business. In solar, it's even worse because there you can gear it up to 90s. In some cases, I've seen up to 95% gearing. It's very, very high leverage. So you gotta make sure you get it right. And what I'm trying to do is, I'm not married to any particular type of green energy or energy in general. I'm just trying to give a piece of advice on how best to achieve the biggest bang for the buck and do green energy in a manner that is commercially sustainable within 4 to 5 years. So I separate things up. Whatever is commercially sustainable within 4 to 5 years' time, I'm okay on subsidies. If it takes much longer than that, i.e. beyond the normal expected return period for an investor, I'm against it. And I'd much rather see my tax dollar being spent and allocated to universities so they can do base R&D, research and development, so we all can benefit from it. And that's why I wrote this book. Thank you. Thank you, Per. And now, just for your information, this is going to be a sort of a bilingual event where we're going to switch between English and Swedish. Very global, very international, all this. Right now we're going to speak English, but I know that Per understands Swedish since you're Dane, so you will, if you have any questions later on, you can ask them in Swedish or in English. And I have a few questions about your book, but before that, I really want to dig into another important thing, because you're also an adventurer. You skydived from Mount Everest, which not all people do. You're going into space, not one time, but 3 times. Why don't you tell me a little bit of what are you doing and why are you doing that? Well, life is for living. I enjoy life to the maximum. I'm lucky I'm on holiday 365 days a year because I've installed my activities of my life so that I only do what I enjoy. And only do what my heart cares for. And my heart do care a lot for, apart from green energy, also cares a lot for adventure. So I always look to find the new next world record I can break, or the next plane that are perfectly safe I can jump out of, etc. So in 2008, we decided, before going to space, that why not take over the biggest mountain on Earth, Mount Everest. And we put an expedition together, first time ever in the history of mankind. And on October 6, 2008, we went all the way to the top of Everest in our little Pilatus Porter plane. And me and a buddy called Ralph, we jumped out and skydived, carried out the world's first skydive above Mount Everest. And fortunately, we landed safely back on our own homemade airport strip again. And next year, you're going even higher. Next year we're aiming higher, yes. Now we feel that we have taken away Everest, so what's next logical step, and that is space. So yes, next year I'm going to become an astronaut. I'll be flying into space. It's been 14 years in the making, so I've been a patient. And I've done all my space training. I've been through Russian space program and American space training, centrifuge, zero-G, weightlessness.
And we're now finally set. We need to do the final testing on the equipment, which will take place this year. And then hopefully at some point next year we get the thumbs up from the American authorities, and I'll be carrying out the first of the 3 missions to space. Exciting. Now, we could talk about that all day, I believe, but I don't think everybody came here to hear about that. So let's talk about your book. You mentioned briefly, but why did you write that book? But why do you put so much energy in writing a book instead of doing some investment and making some more money instead? Because the world is not just about money, but also I have, through my financial background, in London I run an investment bank and an asset management company, so I've learned a little bit about finance, and I thought it was important to share some observations and some concerns that I see in the world of green energy at the moment. Obviously, I've been associated with bubbles. I do see bubbles in many places, and that's why I wrote the first book, Wall Street, because I saw the credit bubble and the dot-com bubble and dot-com 2 bubble, which we're currently going through. But I did realize that there's also a bubble emerging in green energy. It's not finished yet. In London and elsewhere, in New York, etc., we're still building this bubble, courtesy of national governments and their subsidies, etc. So the bubble is still building. But, and here's the point, we're doing exactly the same mistake as we did in 2006 and 2007 when the credit bubble was building. It's exactly the same things, same techniques, and in many cases, it's also the same people involved as back then. Because guess what? They didn't die. They didn't die, they're still there. And therefore, I felt I'd like to share that observation and maybe raise the alarm bell, not after the event, but before the event. So maybe we can change the course of direction. Now, you compare to several different bubbles, and as a journalist, which was a job I had before the job I have now, I covered both the internet bubble and the debt bubble in the US. And at least when you look at the internet bubble, you warn that people will stop investing in green technology when the bubble bursts. But look at the internet. People kept investing in the internet after the dot-com bubble. In fact, we have more internet, more technology than people ever envisioned at that time. Why will this be different? Because the world of finance suffers from ADD, attention deficit disorder. Which basically means that we can only remember 1 week back, not 3 years back, 1 week back, and we always look 6 months ahead. So if you're in the middle of a situation, imagine we're here and the music is, piling and we're all dancing together. Suddenly somebody turns off the music, but we still keep dancing. We still keep dancing because we're so drunk. We're drunk on enthusiasm and irrational financial behavior. And that's exactly what happened in dot-com 1 in the first bubble. People still 12, 14, 18 months after actually the plug has been pulled out, the music had stopped, we kept dancing. Because people don't see it. They don't see the forest from the trees. And that's why it's important to take an analytical step back sometimes and actually say, be careful, because what's happening is actually quite dangerous. And that's the danger that we have right now. But sort of, do you see a risk then that if we keep building this bubble and also keep supporting energy sources that are not really sustainable by themselves, people will eventually stop investing in these technologies when the subsidies go away? Or what is the mechanism that's going to happen? Investors and people's enthusiasm in general tends to go on for longer. So let's say if you have a peak where you say, here there's a big problem, and here things ought to crash straight away, they rarely do. Bubbles tend to last longer before the actual crash sets in. It's the same every time. Let me give you another example, completely unrelated to this. The Dubai housing bubble. There was a big bubble in Dubai where you could buy cheap property, no money down, cheap interest rates for the first period, and then it whacked up to high interest rate. And people kept doing that because they were flipping. And it always takes longer before the bubble sets in, but when you analyze the fundamentals, you know it's not going to hold. But people intuitively sort of gets on this roller coaster and just keep riding for much longer, typically for at least a year or two before the bubble actually sets in. And then when it sets in, then people suddenly realize, oh dear, it's a bubble.
oh dear, I better get out. And then everybody runs for the exit very quickly. I hope you guys are not going to run for the exit just yet. Now, finally, because if you read your book and know your background, you invest a lot of also in traditional energy like oil sector and so on, you might suspect that you really want to get rid of the subsidies to renewable energy just to benefit your own investments. Not true, because we really don't care. We are agnostic. We look at green energy projects, we look at oil and gas, we look at mining for that matter. We do all natural resources, agriculture, water. Quite frankly, we really don't care. We look at what is the merits of a project on its own merits. So we're not married to anything. I don't have a particular agenda. I'm fairly objective in that regard, particularly because we do both green and oil and gas. So it's just the observations that there's some things that make sense within green, and there's some things that don't. And the book is here to highlight where we ought to go with our green energy policy and some of the shortcomings of the current setup on a global basis. So quickly, mention one of your investments in green technology. What kind of technology do you believe in? If you really want to change the energy output within the green energy space, you have got to have hydro. Hydro, you get big bang for the buck. It's big, it's base load, so it's 24/7. You cannot avoid hydro. It is a big part of a green energy future if you want green energy. Hydro, that's basically vattenkraft. So hydro, very important. Secondly, nuclear. You've got to have nuclear power. We can talk about green energy all day long. Today, it's less than 2% of the world's energy output. It's very small. If you want to move that needle, which some of us wants to, I'm for green energy. I'm just for a better green energy policy, that's all. If you want to move that needle, you have got to implement more nuclear, because you get, again, base load. It's green. Yes, there is a problem with waste disposal, but I think that's being addressed increasingly well by various companies. But it is one of the only ways to get really bang for the buck. And then on a standalone basis, you can find certain solar projects now that are actually commercially sustainable in their own right. You see projects in Spain and Greece that actually don't need subsidies, so they are commercially sustainable, and that's exactly the point of the book. Whenever a green energy project is commercially sustainable, green energy becomes truly sustainable, because it will attract entrepreneurs, it will attract the right type of capital, and we'll then expand, and you'll grow. So basically, 3 examples of, I don't think everybody would agree on all these as green, but you would go into hydro, nuclear, and some solar. Great, thank you. I think we could take 1 or 2 questions from the audience before we bring in the panel. Do you have one quick question? One in the back. You're going to need a mic. Okay. Mr. Wimmer, what's your view on the Desertec program in the Sahara? That was solar energy in the world's largest desert. If it fails there, where does it succeed? It's a very good point, and it sounds obvious to do solar energy in Sahara. Where else would be more obvious? The problem with solar, but also in general with wind, etc., is that where the energy is generated is not necessarily where it's consumed. So there is a problem of transmission cost. And unfortunately, the transmission cost, or the CapEx, the capital expenditure to build these extra grid extensions, are actually quite large. So somebody has to fund it. So when you look at the validity of a green energy project, you have to look at not only how much does it cost, where is it located, and what's the source, what's the renewable source, but you also have to look at where does it need to go afterwards, what's the end market, and the transmission cost, in particular in Sahara where nobody lives, is a problem. So you need to look at the whole picture. Exactly. Yeah. Okay. We can take one more quick question before we take the panel. Then I will let more questions in at the end, so if I missed you now, you will have another opportunity. Sub-solar.
Solkraft, yes. So solar farms, solar farm. As an investor, I would not necessarily recommend investing in a solar panel manufacturer because that's all being too subsidized by the Chinese. Again, a problem of subsidies distorting competition, so they're producing below cost in many cases. So, but as an investor, there's some, in Europe, the best place to invest currently is in the UK, funny enough, which is not exactly Sahara, from a solar point of view. But because the feeding tariffs or the subsidy levels are so high, you can actually get a sort of 7-8% return, which is much better than investing in a government bond. So with the subsidies, it suddenly becomes attractive. Okay, so some renewable can be attractive. Let's keep talking that in the panel. So if you stand there at one of the tables, I'm going to bring up Simon Erik Olles, who is, now I'm going to actually switch to Swedish. Simon Erik Olles, du är chefsekonom på Fortum. I Finland är du baserad, men du är finlandssvensk, så du pratar svenska. Det stämmer. Runar Brännlund, professor i nationalekonomi vid Umeå universitet. Och Lorentz Tovatt som är språkrör för Grön ungdom. Och jag antar att alla ni inte håller med om alla teser här i alla fall, men nej, inte allt. Så långt kan vi komma fram till. Vi är överens i alla fall om att det finns ett problem med miljön och att det bör åtgärdas. Men jag tänkte börja med dig, Lorentz. För när vi pratades vid så sa du att du tycker inte alls att det finns en grön bubbla. Däremot tycker du att det finns en svart bubbla, en kolbubbla. Hur tänker du då? Ja, alltså till att börja med så har inte jag läst boken. Jag blev inkopplad på det här igår. Och sen så ska man ju alltid vara försiktig när man pratar om bubblor. Det är väldigt svårt att avgöra helt säkert vad som är en bubbla och vad som inte är en bubbla. Men den viktigaste frågan man ska ställa sig här, det är vad ska vi vara oroliga för inför framtiden? Och då är jag betydligt mer orolig för den bubbla som finns i den fossila sektorn. Nämligen att alla stora energibolag som sysslar med just fossil energi, deras värde på marknaden baseras på resurser som finns i marken som inte är upplockade. Och de här resurserna, 80% av de resurserna, bör inte tas upp om vi ska klara av klimatutmaningen. Så där kommer det ju komma regleringar kring hur mycket fossila resurser vi får plocka upp i marken. Och om de regleringarna är hårda nog, vilket jag hoppas att de är, då kommer de här företagen då som har intecknat de här resurserna som sitt kapital, de kommer att krascha ordentligt. Dessutom så kommer det bli svårare att plocka upp fossila resurser i marken i framtiden, vilket gör det dyrare, som också kommer leda till. Så du tänker då att anledningen till att kolkraft framförallt är så billigt idag är att det baseras på ett antagande att kol kommer att vara ungefär lika billigt i framtiden, och det kommer det inte att vara? Ungefär så kan man säga. Ja. Runar, vi pratar ju med dig också just det här med hur är rätt väg att gå att styra investeringar i rätt håll? Och jag vet att du som nationalekonom brukar du säga att subventioner är fel väg att gå om du vill styra investeringar rätt väg. Däremot så kan man styra det genom att sätta ett pris på de faktiska kostnaderna för energi. Ja, först och främst vill jag säga att det var en väldigt intressant bok. Jag hade stor behållning av att läsa den. Nej, men alltså, det här är någonting jag undervisar, inte varje dag, men i alla fall varje år, ett par gånger varje år, och säga att subventioner är skit. Sätt pris istället på det som är dåligt. På vilket sätt skulle vi kunna motivera en subvention till exempelvis grön energi? Jo, det är om energin i sig har någon extra nyttighet för mänskligheten. Men så är det ju inte. Utan vad som händer här då vi subventionerar är ju att vi gör en bransch lönsammare. Och det kommer att dra till sig aktörer av olika slag och rent-seeking. Och det här i sin tur gör att vi kommer att energi blir billigare. Vi producerar mer el än vad vi annars skulle göra. Och därmed blir elen billigare och vi konsumerar mer. Och vi får ytterligare, så att säga, driv på här. Vad är problemet här? Jo, jag håller med dig här fullständigt. Alltså problemet är ju klimatproblemet. Ja, men då är det ju det vi ska angripa. Inte energi, utan det är utsläppen vi ska sätta pris på. För att de här kolgubbarna, om jag säger så, oljegubbarna, de behöver inte betala den fulla kostnaden för olja och kol. Utan vi måste sätta ett pris. Så att det är skitenkelt det här. Sätt pris på koldioxid, antingen via utsläppshandeln eller koldioxidskatt. Ta bort subventioner. Möjligen subventioner för demonstrationsprojekt,
teknik, forskning och utveckling lite grann, va? Men inget mer. Men så, vad jag inte riktigt förstår där, det är så att i båda fallen handlar det om att staten går in och ändrar prisbilden eller ändrar förutsättningar på marknaden. I ena fallen går staten in och gör en industri mer lönsam än den annars skulle vara. I andra fallen går staten in och gör en annan industri mindre lönsam. Vad är skillnaden? Ja, det är en fundamental skillnad som precis som jag försökte beskriva och som också egentligen är grundläggande budskapet i boken. Subventionerna drar till sig investerare. Alltså, det blir helt enkelt lönsammare att vara i en bransch där skattebetalarna lägger in en massa pengar. Å andra sidan, om vi gör det mindre lönsamt till att göra det dyrare att vara i den branschen, ja då vill man ju fly den. Och det är precis det vi ska göra för att lösa klimatproblem. Men är det ett bättre verktyg? Ja. Alltså varför kommer det ge bättre effekt? Det är det jag inte riktigt hänger med i där. Ja, av det skäl jag säger. Det ger, för det första så blir det billigare totalt sett. Vad vi behöver betala. För det andra så är det ju så att vi, som jag säger, att vi får en sektor som är allt för stor. Det här betyder att vi ytterligare måste ta till ytterligare medel för att få ner elkonsumtion. För det här kommer generera mer el i slutändan. Alltså vi producerar egentligen för mycket el om vi subventionerar. Men du sa också någonstans att det finns en mer logik så att säga, att du sätter ett pris på något som faktiskt har en kostnad. Det vill säga du sätter pris på utsläpp som förstör miljön. Det är mer logiskt i din värld än att subventionera det. I nationalekonomi, vår idealmodell, det är ju att priset återspeglar marginalkostnader för produktion. Det är den grundläggande. Här har vi inte en ideal marknadsekonomi, för här har vi vad vi kallar externa effekter, det vill säga en sidoeffekt av eldning av kol, olja och så vidare. Och de som gör det tidigare har man inte behövt betala för just den extra kostnaden. Det är därför vi behöver styrmedel som typ en skatt eller utsläppsrättsmarknad för att sätta priset så att de här aktörerna faktiskt får betala den kostnaden. Innan jag släpper in det, jag bara släpper in Simon-Erik. Jag tänkte att du representerar ju faktiskt den industri som ska göra de här investeringarna. Det är dig alla här på scenen försöker påverka att gå i en eller annan riktning. Och då är jag alldeles nyfiken, hur tänker du? Vad skulle få dig eller er på Fortum att driva investeringar mot mindre CO2-intensiv energi? Vad Fortum försöker ju förstås, vi har en strategi som heter solekonomi. Vi vill bygga ett förnyelsebart energisystem. Sen måste vi fundera hur vi kommersiellt gör det. Och på så sätt tycker jag att den här boken är värdefull för att det är trevligt att höra en investeringsbanks syn på hur man ser investeringar i den här sektorn. Energiinfrastruktur är cirka en tredjedel av investeringsstocken i vårt samhälle. Så en stor del av allt kapital i samhället är energiinfrastruktur. Om vi ska göra en energitransaktion till ett fullständigt CO2-fri system så talar vi om enorma mängder kapital som behövs. Och då är frågan, vad är bra styrmedel? Själv tror jag att politik ska vara sån att den ska bestraffa sånt som är fel, som skapar utsläpp, och den ska belöna sånt som, ska vi säga, är rätt, minska utsläpp. Den politik vi kör i Europa idag är någonting mitt emellan. Vi gör extremt dyr utsläppsminskning med olika stödtariffer och subventioner, och vi kan diskutera deras utmaningar och den gröna bubblan diskuterar det. Och samtidigt när vi pressar ner priset så ser vi till att det är den mest förutsläppande produktionen som sen kör resten av tiden, lignit och kol, för att utsläppshandeln inte fungerar eller ger prisincitament idag. Och allting emellan som vi behöver för en viss tid emellan lider. Men menar du då så att effekten av ett sådant här system som verkar vara lite sammelsurium blir att du faktiskt premierar användning av kolkraft istället för att få bort det? Det gör du idag. Och idag 90% av alla investeringar i energiinfrastruktur i Europa baserar sig på subventioner. Marknadsmässiga investeringar händer inte mera för att priserna pressas ner och det finns ett utrymme för marknaden att fungera. Och om jag skulle vara en politiker och styra, jag skulle vilja skapa ett sådant system att marknaden fungerar. De som fungerar på marknaden ska ha incitament att investera i grön ekonomi. Och det händer inte idag med det styrmedel vi har idag. Så att på så sätt, utsläppshandeln och att sätta utsläppshandeln i fokus, det är exakt den vägen vi måste gå vidare. Men du brukar ju ofta prata väldigt mycket om långsiktighet, att ni investerar på väsentligt längre perspektiv i nästa val. Det är det som är utmaningen, att jag menar, vi investerar på 20, 30, 40 års horisont. Och om vi nu vill binda oss till ett klimatmål att vi bygger en utsläppsfri flotta generation, så måste vi ha förutsägbarhet
20-30 år framåt. Då kan vi inte ha hela politik som ändrar varje år eller varje valperiod, kommer nya prioriteter in och så gör man en U-sväng åt ett håll och en U-sväng åt nästa håll. Jag menar, det vad tyskarna gör med sin energivände. Jag tycker det är strångt, det är bra, man minskar utsläpp. Men ordet energivände är någonting som jag som branschrepresentant kanske inte tycker om. För att vände alltid nu och då när du investerar långsiktigt, det är inte så det ska vara. Så simpel styrning, enkel och som ska vi säga belönar rätt investeringar, bestraffar fel och ska vi säga fungerar marknadsmässigt. Utsläppshandeln, den har vi redan idag. Vi ska bara sätta den i fokus i framtiden. Ja. Innan jag släpper in er båda igen så vill jag att Per, do you want to comment on what? Yeah, no, absolutely. I mean, first of all, there's a lot of great points there across the board, and I would only emphasize that we want more green energy, but there's a risk here, and the risk is that if we just leave the status quo as it is, two things might happen. Number one is it may just be the green energy and the support that it's receiving at the moment just ends up becoming fairly academic. In the sense, everybody talks about it, there's a lot of fuss about it, there's a lot of front page newspaper coverage because we're building this new plant and this and that, but in the end, it does not move the needle in terms of bang for the buck, in terms of making a big contribution towards the overall energy supply. So in order to do that, you really need to up the ante, i.e. get more hydro, get more nuclear, and get more bigger gigawatts going. So that's number one. And number two, in order to induce that, you have to think very carefully about subsidies, because subsidies is not an infinite source of capital. It never must be. It never must be, because it's not sustainable. Truly sustainable green energy requires it to be commercially sustainable after a period of time. Because what's going to happen is the same as in private aviation, etc., in the late 20s and 30s. Suddenly it attracts private investors and entrepreneurs, and that is the strongest fuel you can put on the green energy. But at the moment, we are splashing out a little bit of money here, a little bit of there, a little bit of there. It's too dispersed. It needs to be more focused. And for the new promising green technology, clean tech revolutions, put that money with the universities. Put it in base research. And I believe there's also a question from Simon Erik when he mentioned sort of the investments that need to be made. Part of making that possible is that you in the investment community, in the financial communities, are prepared to put in these enormous amounts of money that you actually need to not only build new plants, but also change the grid to handle a green energy production system. So how do we make you in the investment community put up all this money? We're talking about trillions of euros. Three things. We need, from an investment point of view, we need more transmission building, so a lot of infrastructure needs to be built one way or the other, and that will be part, I guess, of the state's investment. Number two, we need to see a clear path for a long-term future, not just chop and changing. And above all, whenever a policy is put in place, like we had in Spain or in Bulgaria, don't suddenly do a reverse change. Because what happened in Spain, for instance, was there was a solar feeding tariff regime in place. Suddenly they did 180 degrees change and change it retrospectively. And that is very, very uncomfortable from an investor. If suddenly you're investing in something, you can see the cash flow and suddenly the state changes it retrospectively, that's a big no-no. So I think those would be the key things. And then number three, support the technologies and the areas that really has the potential, not just in 20 years, but in 4 or 5 years. And let's get on with that. Okay. Lawrence, du ville komma in. Ja, till att börja med så håller jag med om väldigt mycket här. Framförallt det här med att skatter oftast är mycket mer effektiva än subsidies, subventioner. Men det man ska säga apropå det är att det är en helt rätt åsikt, men den är också ganska bekväm, rent politiskt. Jag tillhör ju det parti som tydligast står upp för just koldioxidskatter. Vi driver ju det hårdast i riksdagen. Och det är ganska jobbigt med all skit man får för det. Alltså det är människor som hela tiden blir galna på att vi föreslår skatter på koldioxid. Sen bortsett från det, så ett krux med också att bara tänka utifrån att beskatta det som är negativt är att det skulle krävas väldigt, väldigt mycket beskattning. Om vi tittar på liksom
globalt idag så är det ju liksom inte ens i närheten av den beskattning som krävs för att liksom vända på trenderna. Där tror jag att man eventuellt måste ha andra styrmedel också. Sen så en annan så här generell kommentar här apropå diskussionen är just att det låter lite här som att subventionerna till förnybart liksom har uppstått ur ett vakuum. Och det stämmer ju inte, utan precis som Simon Erik kommenterar här så är det ju så att nästan all energi idag är subventionerad. Jag tog faktiskt med, jag ska göra en Annie Lööf här och visa en graf. Och det här är ju alltså, om man tittar då, här är då EUs subventioner. Förnybart, och här är då kärnkraft och fossilt. Så att redan bara i EU så subventioneras då det fossila och kärnkraften tillsammans mer än det förnybara. Och då har man en situation där man inte riktigt liksom, vi måste göra någonting för att få bukt med det här. Och jag hade gärna sett att man liksom avvecklade alla subventioner till det fossila, men det är också ett jobbigt politiskt beslut att ta. Ja. Runa, vad är din bild där av vad är ett sätt att driva utvecklingen då? Ja, alltså det är väldigt intressant. Jag tycker man måste vara klar över några saker som jag tycker finns i boken här. Alltså, vad gäller subventioner, det ena är ju att det riktas ju, vad gäller förnyelsebar energi, att det riktas ju ofta mot specifika tekniker här. Ofta. Det är vindkraft, solkraft och så vidare. Och det kan skapa inlåsningseffekter av olika slag. Liksom man går alla går åt samma håll så att säga. Eller ni finansmän skulle vilja säga att då lägger man alla ägg i samma korg så att säga. Så det är en risk. Om vi bestraffar det som är dåligt istället, det slår ju brett på allt, precis allt. Så då blir ju alla möjliga andra teknologier relativt sett lönsammare. Så det är någonting man måste ha med sig som en väldigt viktig sak med skillnad mellan en bred klimatskatt och en specifik subvention. Det andra är just det förnyelsebar som Per har varit inne på, berört lite grann, det här med transmission. Det var en sak. Överhuvudtaget systemeffekter. Det ser jag som en extremt stor utmaning i framtiden tack vare de fortsatta subventionerna och energivände. Det vill säga, hur ska vi hantera balansen på näten? Hur håller vi spänningen rätt så att säga? För det blåser inte jämt och det solar skiner inte jämt i alla fall. Jag är med att göra nästan det kan jag säga, men det är en annan sak. Så att här ser jag en stor utmaning. Och det här behöver inte så att säga de som äger de behöver inte betala för de här systemeffekterna. Och det är också blir ett fel. Va? Egentligen skulle vi behöva lägga den kostnaden, transmission, systemeffekter och så vidare på dem. För de är alltså... Ja, de som äger kraft eller solpanelerna eller vindkraft. Men innebär det att du vill se något sorts system som räknar in kostnaden, den totala kostnaden för byggandet på ett visst sätt i kostnaden för vind eller sol? Ja, men alltså oavsett vilket energislag det måste de bära sina kostnader. Det är min utgångspunkt. Oavsett om det är bara marknadskostnaderna men även de samhälleliga kostnaderna i övrigt på grund av utsläpp etc. systemeffekter och annat. Varje energislag måste på lång sikt bära sina egna kostnader. Simon Erik, du representerar industrin. Du har en massa olika energislag i er portfölj. Hur ser du på det? Vi investerar nog i alla energislag och vi investerar i förnyelsebara också kraftigt. Och vi är en av de största investerarna i förnyelsebara i Norden och Baltikum. Och beroende så är vi kritiska till subventionerna och systemen hur de kommer in. Och på så sätt håller jag nog också med de föregående talarna. Jag tror Sverige är ett intressant ställe att diskutera den här diskussionen för att här är utmaningarna ännu små och ni har inte samma problem med förnyelsebara som till exempel i Tyskland där man redan har byggt mera förnyelsebara än högsta efterfrågan mitt på dagen som betyder att om det är en solig dag och det vinden blåser så går all energi upp i luften för det finns ingen som konsumerar den tillräckligt. Oberoende fortsätter man bygga till. Samtidigt som man bygger mera förnyelsebara så tar den mera och mera utrymme av den kommersiella generationen som ska balansera den och i dagens läge alla gaskraftverk i Tyskland gör en förlust på 10-15 euro per megawattimme varje timme de kör. Det är en av the largest market failures in European history. På 2000-talet investerade en massa kraftbolag i gasturbiner för de trodde att utsläppshandeln skulle fungera. Utsläppshandeln skulle styra att kolkraftverken körs ner, gasturbinerna lönar sig att köra istället. Och i dagens läge så står alla de här kraftverken och de måste skrivas ner. Men vid sidan av en fungerande utsläppshandel som sätter ett förutsättbart pris på CO2-utsläpp. Vad mer vill du se konkret?
jag tycker alltså det var vi gjorde fel om man går bak i historien när vi satt våra 2020-mål med 20% förnyelsebara, 20% utsläppsminskningar, 20% energieffektivitet. Vi hade redan introducerat utsläppshandeln några år tidigare och vi satte ett mål på 20%. Så kommer man med 2 ytterligare styrmekanismer som ska göra samma sak. Vi borde ha varit mycket mer ambitiösa på utsläppshandeln då. Om man tittar idag, om man säger att förnyelsebara stödtariffer i Tyskland, deras uppgift är att minska utsläpp. Då kan man börja räkna vad är deras shadow price, skuggpris på svenska, per utsläppston. Vi talar om mellan 150 euro till 250 euro per ton per skuggpris för varje vindmyll eller solpanel du bygger med stödtariffer. Samtidigt är utsläppshandeln på 5 euro per ton. Då kan man frågasätta att om vi vill åstadkomma utsläppsminskningar, är det effektivt att göra det med den dyraste styrmekanismen eller borde vi låta utsläppshandeln fungera? Jag tror själv att utsläppshandeln, när vi låter den fungera, det kommer att ge alldeles tillräckligt mycket incitament också för förnyelsebara investeringar. Och vi kommer i framtiden ha ett energisystem som har mycket vind, mycket sol, mycket biomassa. Men utsläppshandeln ensam skulle vara så mycket mer effektiv att styra det. Och det skulle också mer förutsägbarhet för oss som vill investera eller för finansbranschen som vill investera, för att utsläppshandeln är långsiktig. Vi sätter långsiktiga mål långt i framtiden, vi gör direktiv som binder politiker över valperioder. Det fungerar. Men idag så är vi i många länder vi är för otåliga. Vi vill snabbt göra ad hoc-grejer, vi vill komma med olika stödtariffer, vi vill hardcore in hur generationsmixen ska vara. Och så vet vi inte hur teknologin utvecklas och någon annan teknologi blev billigare än den vad vi trodde 5 år tillbaka. Vi försöker mikromanagera mycket i ett mycket komplext system. Det borde vara simpla styrmekanismer och vi har verktygen till det. Vi borde bara låta det fungera. Just. Innan ni alla som viftar får komma in så tänkte jag ändå att se om vi har några publikfrågor som är... Eller en sån här... Tyst. Nej, vi har en fråga. En fråga i mitten där har vi. Det är oroligt att ingen har några frågor, det vore väl det. Ja, hur ska man hantera då just det här faktum att politiker är för otåliga och vill fixa allting nu på en gång så att säga? För så är det ju alltid om 4 år någon annan fråga och så vidare och så vidare. Mm. Jag kan inte göra. Vem vill ta den? Hur hantera otålighet bland politiker? Vi tar det till politiker först tycker jag. Ni är för otåliga. Det är klart att det är svårt. Alltså det är ju så, man byter ju majoritet då och då drivs saker och ting upp och så vidare. Alltså blocköverskridande överenskommelsen är ju den bästa medicinen tror jag. Får jag kommentera lite annat också här nu? Vi kan ta det sen. Ja. Vi ser några flera som vill svara på den här frågan först. Just hur får man politiker bli mindre otåliga? Runa, du är ekonom. Nej, men det är väl att de har... För det första måste man ha kunskap om vad det är man liksom ska reglera. Det är ju nummer 1, att man vet vad det handlar om. Alltså jag har ju stött på många politiker som inte har en aning om hur utsläppshandelssystemet funkar. Vi pratade idag, du var inte helt klar över att flyget till exempel ingår i utsläppshandelssystemet. Jag trodde du menade internationellt flyg. Nej, inom EU. Ja. Men alltså, jag menar jag tog bara som ett exempel. Alltså det är ju steg nummer 1, att informera och utbilda politikerna. Sen gör de ju vad de vill, det kan vi inte göra något. Lars, du ska få nästa svara på det där med att... Nej, det var bara att, eller vilket då? Är ni för okunniga, alltså politikerna som kollektiv? Ja, det är absolut. Alltså jag har ju just klimathandelssystemet och klimatfrågorna som en hjärtefråga, så jag känner mig ganska kunnig där. Men jag möter ju på väldigt mycket okunnighet, absolut, när jag är i debatter med andra politiker. Per, what do you think about sort of how do we... I think the problem is it gets quite technical quite quickly, and obviously politicians are they have to cover a wide range of topics, not just energy. They have to talk about everything. So it's a challenge for them. But I think what they have to do is rely on experts who really knows the subject matters and put clever committees together who can really give advice and create a reliable, solid framework for green energy going forward, instead of being very political opportunistic and just grabbing whatever green energy comes along or technology comes along at whatever cost, which seems to be the case in some cases now. But it's very difficult to tell a politician that. Okej. Du får komma in snart. Ja, får jag svara? Ja, visst. Alltså, jag tycker vi måste se energi, klimat och industripolitik som en helhet.
och förstå vad som beror på vad. Om energipriset är för högt så finns det någon som motsätter sig samhället. Igen, klimatfrågorna påverkar energifrågorna. Det är en helhet som man måste diskutera och försöka få brett i samhället konsensus av det. Och Europeiska kommissionen har kommit ut med ett extremt ambitiöst paket. De förstår vad som är utmaningarna. De sätter utsläppshandeln i centrum i sitt förslag. Det måste bara statshuvudena att godkänna det. Och sen just i många länder så har vi parlamentariska grupper. Energi, klimat och industripolitik måste diskuteras med alla parlamentariska grupper, inte endast regeringspartierna. Annars så har vi alltid med nästa regering energifrågorna på kakan. Storbritannien, oppositionspartier, går till val med energifrågorna som huvudfokus. Det är kanske inte det bästa sättet att attrahera nya investeringar dit. Om nästa investerare efter nästa valperiod är rädd att någonting ändras. Ja. Rune, har du kort kommentar? Jag vill bara understryka vad du säger och jag vill gå ett steg längre. Du sa industripolitik etc. Jag menar att vi måste ha ett helhetsperspektiv, fullständigt, det vill säga ett samhällsekonomiskt perspektiv. För det har varit väldigt förödande, tror jag, att ha en sektorspolitik där man tittar sektor för sektor liksom, utan att ta hänsyn till helheten. Vi måste ha ett helhetsperspektiv, så det vill jag verkligen understryka. Helhet och långsiktigt. Nu ska du få en tupp, Lorentz. Kort kommentar på det här. Ja, men jag vill kommentera det andra också innan, eller helst. Men det är absolut nationalekonomiskt sådär, men jag ska faktiskt läsa upp vad som IEA har kommit fram till i sina rapporter när de just kollar på subventioner till förnybart. Om det blir kort. Och då står det så här, fossil fuel subsidies costs generally outweigh the benefits. Subsidies to renewables and low carbon energy technologies can bring long-term economic and environmental benefits. Så alltså det finns det är en sån stor skillnad. Och jag ska faktiskt visa en graf till. Väldigt kort då. Väldigt kort. Här är alltså subventionerna, den röda, i Tyskland på solel och prisutvecklingen. Det innebär alltså att man har lyckats med exakt det man vill när man subventionerar någonting, nämligen ett marknadsinträde. Det vill säga att en teknik ska bli marknadsmogen. Och precis som vi hörde här innan, att vissa delar av solenergin i Europa idag har börjat bli marknadsbenägen. Men då finns det någon slags enighet, att bland er om att subventioner kan vara bra om det leder till energi som på sikt är hållbar på egen kraft. Simon-Erik, väldigt kort kommentar. Jag har varit med och kommenterat den där rapporten också i IEA och många var inte av samma åsikt överhuvudtaget när det kom ut. Subventioner i Tyskland, elmarknadspriset har fallit, det är mer än 50% av konsumentens slutpris, resten är subventionsavgifter och ökade nättariffer och enorma problem i nätet. Och det ger egentligen i dagens läge det att nu diskuterar man stödtariffer också för konventionell produktion. För att är det gaskrafterna som behövs balansera vinden och solen, då det inte är sol och inte vind, så det behöver stöd för att kunna löna sig. Så att tyska systemet håller på att gå till ett fullständigt subventionerat system. Och då har jag bara frågetecken. Vi har lärt oss från Sovjetekonomin och planekonomin. Vem är den perfekta planeraren som försöker planera det tyska energisystemet i framtiden? Det kommer nog inte att gå rätt till. Så att låt marknaden fungera. Jag tänker faktiskt sätta punkt för den här delen av diskussionen just nu och ta en ny fråga från publiken istället. Jag vill gärna svara. Bra. Jag vill tänkte säga det här. Jag måste säga att jag tycker ni låter väldigt optimistiska. För att om man tänker på energipolitiken så pratar man men vi löser det här. Utsläppshandel på Europanivå, subventioner, någon mix och liknande. Men är inte problemet att ju mer vi på olika sätt förvränger marknaden i Europa genom subventioner eller genom straffskatter så flyttar produktionen utomlands istället och så blir utsläppen istället i Kina eller i Sydamerika eller Indien. Tack så mycket. Ja, vad säger ni? Rune, du vill börja. Mycket bra poäng och jag håller med det fullständigt. Och, jag ser den allra största utmaningen för att utforma en energipolitik inom EU. Det är, som vi nu ser, det är den här shale gas revolution. Vad har skett? Jo, all gas och olja man har hittat har drivit ner gaspriserna, vilket har helt plötsligt gjort att kol flödar från USA så att säga till Europa. Och hur kan en region som EU liksom bedriva en egen politik som inte är avhängig av omvärlden? Det kommer inte att gå. Det kommer icke att gå. Jag är helt övertygad om det. Så jag tyckte jag har en stor poäng här. Så att vi har bara sett början, tror jag, på någonting som vi inte vet vart det tar vägen.
Simon-Erik, vinkar. Som sagt, det är en helhet man måste se. Man måste också förstå industrins sida. Och jag menar, vi kan inte köra en sån politik som blir för dyr för industrin. Å andra sidan, så jag menar, Europa har inte billig gas eller andra billiga naturresurser. Det enda vi kan göra är smart energi-, klimat- och industripolitik. Det är det enda fördelen vi har i framtiden. Vi behöver någonting för att gå framåt, vi måste vara ansvarsfulla, vi måste minska utsläpp. Det är utsläppshandel som vi sätter i fokus. Och egentligen när vi tittar vad som håller på att hända i diverse europeiska länder, jag menar människor diskuterar på utsläppshandel. Det är det som kommissionen kommer ut med ett ambitiöst förslag också. Så att på något sätt, fast det känns tungt idag, det känns svårt att se vad framtiden hämtar med sig, man måste vara optimist i den här diskussionen för att orka gå vidare. Och jag tror nog att vi kommer att gå vidare med utsläppshandel. Loris, vad säger du om det internationella perspektivet, att vi inte är en ö i Europa? Men självklart, alltså det absolut mest optimala är givetvis en global koldioxidskatt. Men sen så där är vi ju inte. Där är vi ju absolut inte, och det kommer ta lång tid. Det du benämner är egentligen så kallat för koldioxidläckage. Alltså det vill säga om man beskattar någonting här så flyttar det utomlands. Det har inte heller visat sig riktigt att det är så som det som händer. Viss typ av produktion eventuellt har flyttat till Kina och så vidare. Men i det stora hela så har ju till exempel de svenska miljöskatterna, som vi var väldigt tidiga med, de har inte lett till en stor flykt av koldioxid. Så att det beror på hur man utformar systemet också. Jag håller helt med att utsläppshandelssystemet är det absolut viktigaste. Nej, men alltså, jag håller med om det. Och vad jag menar är att vad man måste göra i Sverige och EU, det är att hitta en balans. Alltså använda de här effektiva styrmedlen, skatter, utsläppshandel och så vidare. Men man kan inte sätta mål oberoende av vad omvärlden gör. Man kan inte låtsas som att man kan driva hela världen framför sig. Liksom. Det funkar inte så. Det är jag helt övertygad om. Liksom, det funkar inte. Sen vad gäller läckage, du säger att det förekommer inte. Så är det ju inte. Och ta redan nu, vad den här Shale Gas Revolution redan lett till, att delar av kemiindustrin har redan flyttat till USA på grund av lägre råvarupriser. Det har redan skett, så att säga. Så den internationella påverkan finns. Per, I want to comment on what's the global perspective on how do you actually make this happen on a global scale? Well, the fact is, global energy is a global market. You have to look at this from a global perspective, but also from a regional perspective, because you can't have, let's say, you had in Sweden the best green energy legislation in the world, and then just next door to some of the ex-Soviet countries, you had the worst, for the sake of argument. Environmental, borders don't exist. It will translate, so you have to look at a bigger picture if you want to change it. Plus, also, there's economic realities of life. For instance, when you build a green energy, extra wind power, say in the UK, you need to have backup power because it doesn't the wind doesn't turn all the time, so you got to have gas-fired power or coal backup, etc. So it's a very complex set of economics that really has to add up on a global basis. And then you have revolutions like the shale energy revolution in the US, which suddenly brings down the price of energy, which then makes it even tougher and makes it even harder and therefore becomes even more important that you get the energy prices right and you only invest in the right projects. So it is a very complex global problem that requires a global approach. Okej, vi skulle kunna hålla på och prata väldigt länge här och då kommer arrangörerna bli väldigt sura på mig som inte avslutade det här i tid. Så jag tänkte ändå avsluta med en snabb fråga, nämligen om ni tittar på de behov ni tror att man måste minska koldioxidutsläppen med de kommande 20-30 åren för att vi ska förhindra en miljökatastrof. Är ni optimistiska att vi kommer klara av det? Så behöver vi inte ha en diskussion om exakt vad vi ska sätta målen, men är ni optimistiska att de mål ni tror att vi måste sätta är realistiska? Simon-Erik, vill du börja? Ja, men jag är optimist i min själ och tänkande, så jag tror att vi kommer att gå framåt. Det är svårt nu, vi har lite utmaningar, men förr eller senare så kommer vi att nå alla mål. Vi kommer att skapa ett fullständigt förnyelsebart energisystem. Det kommer att ta sin tid, men vi kommer att göra det. Gröna. För det betyder att vi måste i princip mer än halvera de globala utsläppen. Och då, det kan inte vi i Sverige eller EU eller Danmark göra, utan här måste det till liksom något annat. Och jag är jag har blivit lite pessimistisk när jag ser vad som händer i USA och på gång i Kina vad gäller just det här med skifferfracking och allt det här. Så är jag faktiskt lite pessimistisk. Alltså grejerna verkar vara för billiga att ta upp ur marken. Va? Det är för stora ekonomiska incitament förknippade med det här. Va? Så att jag är lite pessimistisk. Nu sjönk humöret lite. Lorentz, tar du upp det eller ner det? Vad står du? Nu sjönk humöret. Plockar du upp det eller plockar du ner det? Alltså, det är väldigt...
Det är svårt. Alltså en fråga är liksom vad... Alltså status quo, det är uteslutet. Det är ju total katastrof. Men jag tror ju att om man har rätt politik på plats så är det fullt möjligt. Så att det är ju det som gäller. Och jag håller inte med om att EU, Sverige och Danmark inte kan göra skillnad. För jag har varit på 6 stycken internationella klimatkonferenser. Det enda som sker där, det är att man väntar ut varandra. Om det är någon som vågar visa vägen, till exempel EU, då kommer andra följa med. Det är så man måste göra. Lite mer hopp med andra ord. Per, you get the last word. Yes, well, I wrote the book because I'm concerned. I'm concerned. I see that we're not getting there yet. We need to work harder. We need to do better. We need to be more focused because we don't have an infinite amount of investment dollars available, unfortunately. So we need to do better. We need to do more, and we need to do it in a much more focused and right way through the right technologies, hydro, nuclear, and some selective other energies, waste to energy, and solar occasionally. We have to do it that way, and base research into the universities, they're the best destination for that. It's a big challenge ahead of us. I think we can maybe make it, but I've given you the alarm bell and the alarm signal that bad things will happen if we don't change gear now. Tack. Det får bli sista ordet på den här debatten. En väldigt intressant diskussion vi har satt igång. Vi har insett att vi är inte helt överens, och det vore väl jobbigt om vi vore det. Det är en diskussion som kan fortsätta länge. Ni kan köpa boken här för 199 eller 100 kronor var det väl. Fortsätt diskussionen på andra forum, så tackar vi för oss idag. Och tack till panelen. Thank you.